I gamla hamnen i Jakobstad ligger galeasen Jakobstads vapen och väntar på seglingssäsongen 1998. När var det hon sjösattes? Den sjösattes 1992. Jungfruresan var i maj 1994. Och sen dess har hon seglat varje sommar. Men Jakobstads vapen var inte nog för entusiasterna i Jakobstad. Så man började spana i horisonten efter ett nytt lämpligt projekt. Och om projekt står för planerat arbete av större omfattning så får man nog säga att innan det här fartyget är i seglingsdugligt skick så får man nog lov att skriva projekt med stort. Pelin laskusta alkaa kuunarinkin valmistus, jatkuen sitten kaarituksena, laidoituksena ja muina lukemattomina rakennusvaiheina siihen saakka, kunnes laiva on täydellisesti valmis. Det var ju så att var det 1-2 dagar försenat, det var ju många 100 000 marks plikter på det. Tässä onkin jo pieni laivasto kauniita 300 tonnin kuunareita. Ne ovat moottoreilla sekä täydellisillä radiolähetin ja vastaanottolaitteilla varustettuja purjealuksia. Niitä on toimitettava 90 kappaletta. 15 telakalla rakennettavista yli 500 laivasta muodostuisi peräkkäin, toinen toisensa kiinni asetettuina 30 kilometriä pitkä jono. Kuunareihin ja komposiittiproomuihin tarvitaan puuta yhteensä yli 23 000 standardia. Tuosta puumäärästä voitaisiin rakentaa yli 4 500 pikkutaloa 3 huoneineen. Och här bänder man loss en bordläggningsplanka. Hade den kvistar? Todella kauniita ovat nämä koepurjehduksella olevat kuunarit, jotka vienoisen tuulenhengen puhaltaessa halkovat Pohjanlahden aaltoja. Tällaisessa laivassa on purjeita yli 800 neliömetriä ja kaikkiin sotakorvauskuunareihin tarvitaan purjekangasta 75 000 neliömetriä. Kuunarit on tarkastuksen jälkeen luovutettu vastaanottajille. Vastaanottajan miehistö on noussut aluksiin ja niin alkaa näidenkin laivojen matka aavalle merelle. Av de 90 skonarna byggdes ungefär hälften i Åbo, bland dem Vega. Hon som 16 andra riggades till barkentiner och tjänstgjorde som skolfartyg. De övriga skulle användas som lastfartyg runt om i Sovjetunionen. Det var på den tiden Sovjet skulle bli stort och mäktigt. Men tillbaka till Vega. Det blir 45 meter lång. Vi ska sätta räls på golvet, skenor så att vi får in henne. Vi ska sätta tak på och laga ordentliga lite utställningar som vi försöker ordna här. Och få det så. En sak är säker. Vega har åtminstone seglat, inte på de 7 haven, men på Östersjön. På den tiden hörde det inte till kutymen att anlöpa främmande länders hamnar. På Vega har det skolats cirka 3000 matroser och kadetter. Bland annat under ledning av kapten Hans Raud som mönstrade Vega i slutet av 50-talet. Miltä sinut nyt tuntuu, kun sinä olet tässä laivassa? No, se on kovin valitettava asia, että se on huono kunto, ei ole se tämä oikea sana, se on huonompi kuin huono, valitettavasti. Luulitko silloin, että Vegassa tulee vielä purjehtiva laiva tässä joku vuosi sitten? Ei mä sitä nyt ajatellut, että se tulee vielä purjehtamaan, mutta kun meidän museolla oli ajatus tehdä hänen laivasta tämmöinen museolaiva, missä ei purjehta, mutta ei tästä tullut mitään.
Vega var enligt Hans Raud ännu fullt seglingsduglig 1979 då hon övertogs av Estlands sjöfartsmuseum. 1986 togs hon upp här på Meretehas torrdocka i Tallinn. Själva dockan är, kan man säga, ett levande museum. Sen asti, kun Vega tuli Merimuseon haltuun vuonna 1979. Ja sen alusta alkaen on tämä homma ollut aivan raskas. On ollut aivan raskas totista viranomaisille, esimerkiksi kulttuuriministeriölle, mikä on laiva. Että se laiva ei ole pelkkä tavallinen rakennus, että laiva vaatii tiettyjä toimenpiteitä. Båtsman, eller båsen, är arbetsledare på ett fartyg. I vårt fall heter han Leif Landshoff som mönstrade år 56 Vega. Då hade Vega seglat 4 år under sovjetisk flagg. Hon sköttes väl om och förekom ofta i nyhets- och spelfilmer som visades runt om i det stora riket. Leifs båtmanskap slutade då museet tog hand om Vega. Sen dess har han varit anställd av museet som vakt och har sen mer eller mindre bott på Vega. I slutet av 80-talet fick han första gången besök från Finland. Det var några entusiaster från Kotka som visade så mycket intresse för Vega att de senare skickade presenningar för att hindra ytterligare förfall. Men Leif har för tillfället viktigare saker att tänka på. För nu vet han att Jakobstadsborna menar fullt allvar med att föra bort Vega. Я бы сказал, что я приветствую это, потому что если здесь нет возможности восстановить это судно здесь, а здесь, если она простоит еще какое-то время, оно придет в полную негодность. Что я делаю сейчас, да? А сейчас вот я занимаюсь, это такая бумажная такая работа, это, так сказать, это расчет, небольшие расчеты перед снятием мачт. Вот известно, что когда будет транспортировать в Финляндию, не совсем обычным способом, мачты должны быть сняты. Вот. Vi låter Leif fortsätta med sina mastberäkningar som egentligen hör till varvets uppgifter. Men till Leifs uppgifter har hört att plocka ner löstagbara detaljer som annars lätt hamnat i fel fickor. Och det är ju tur för entusiasterna i Jakobstad. Det är detaljerna som gör det. Åtminstone då det är något gammalt som ska restaureras. Förutom att Leif vaktat och samlat ihop detaljer från Vega så har man ändå gjort något i museets regi förutom att man byggt byggnadsställningar kring Vega. Myöskin lankutus ja vaihdettiin noin 5 kaarta. Ne on vaihdettu ja tämä työ loppui, se loppui, olisiko nyt syksyllä 90. Silloin ei aloitettu oikealta puolelta, olisi pitänyt voi olla keulasta tai nämä toimenpiteet eivät ollut ihan kunnollisia ihan alusta alkaen. Niin että myöskin Merimuseolla on syynä siinä, että se homma on luistunut käsistä suoraan sanoen. En av huvudorsakerna varför Vega är i så eländigt skick är att presenningarna inte gör det de är ämnade till. Förklaringen var att det är masterna som hindrar ett ordentligt fastsättande. Nåja, det var nu den förklaringen. Då jag besökte Vega sommaren 96 så trodde man i Jakobstad att allt skulle vara klappat och klart för Vegas bortförande. Men plötsligt var hösten och vintern för dörren. Max Lasén ska vara arbetsledare då Vega ska restaureras. Han var än här år 1994 och tittade på i vilket skick Vega var då. Däcket hade ju börjat, eller var ju förstås ruttet då vi var första gången hit, men att har ju blivit ännu sämre i skick så att